Linus heter jag. Jobbar som sjuksköterska här på lasarettet i Växjö. Och till vardags och så spelar jag fotboll och tränar och det gång, umgås med vänner. När jag gick gymnasiet och så visste jag inte alls vad jag ville göra egentligen. Så jag gick via militären från början. Och så provade jag på sjukvård där då. Och sen bara fick jag intresse för det här med att ta hand om kroppen och hjälpa människor. Så jag sökte faktiskt till sjuksköterska efter det och har inte ångrat mig efter det. Ja, men det är väl lite den varierade vardagen. Man vet liksom aldrig vad man kommer möta. Det kan ena dagen gå för ganska lugnt och till att liksom bara helt plötsligt bli något akut och man får lösa det då. Det är mycket problemlösningar. Gillar man liksom där det händer lite och inte varje dag ser likadan ut och i en varierande miljö och gillar att liksom vara bland människor och ta hand om andra, så är det verkligen ett kanonyrke.